Ja, vi fortsätter med trumpetskolan här. Ja, det var Kecke här och trumpetakuten. Vi får vi se om vi har någon meter. Åh, oh, nu är det någon meter på tråden här. Ja, hallå, vem är det jag pratar med? Är det trumpetakuten här? Ja, men det är det du. Ja, det är Rune igen. Är det Rune du? Ja, tjena Rune. Det ja, inte länge sedan, en kompis. Sven-Olof heter han. Det vi har problem. Vi brukar spela ihop och det svänger inte ett skit när han spelar. Och det, han vill bara spela markmusik. Jaha. Spelar ni trumpet bägge eller? Ja, det gör vi. Jaha. Det är ju för jävligt. Men har du provat att gå upp en oktav eller? Va? Har du provat att gå upp en oktav? Ja, och det gör vi ju alltid. Ja, menar det. Ja. Är du säker på att det är en trumpet han har? Det är jag väl inte. Det är det inte. Den är ju svart och lång och den ser ut som det hänger i julgranen. Ja, det är ju en klarinett det där. Det är ju, ja. Ja. Ja, de där går inte att göra något åt. Du vet, de låter ju så va? Det är inget att göra med då. Nej, det är inget att göra med. Det är bara... Man kan ju göra med om man kastar, ja, det kan du göra. Det är bara att värma upp huset med. Ja, men då lägger jag det i kakelugnen direkt. Ja, gör det tycker jag. Bra, hej. Tack, hej.